Det här är Logosols panelhyvel. Med den kan du profilera eller dimensionshyvla virke. De största mått maskinen klarar är 200 x 80 mm eller 3 tum 8. Maskinen har en fast sidokutter och en rörlig sidokutter. Virkets tjocklek och bredd ställs lätt in efter en lodrätt och vågrätt skala. Kuttrarna drivs av var sin motor på 3 hästkrafter. Varje motor startas enskilt från manöverpanelen. Frammatningen av virket är viktig. Separat motor med industriväxel och 4 drivande matarvalsar ger panelhyveln en högeffektiv matning. Stommen av 4 mm stålplåt och bordet av gjutjärn ger Logosols panelhyvel en utmärkt stabilitet och precision. Maskinen är rostskyddad, vilket innebär att den kan användas utomhus. Totalvikten är 225 kilo. Man behöver inte göra några speciella installationer. Ett vanligt 16 ampers trefasuttag är allt som behövs. Panelhyveln tillverkas i Sverige och är uppbyggd av välbeprövade komponenter från snickerimaskiner. Hyveln fungerar utan spånfläkt, men både spånstosar och fläkt finns som tillbehör. Hyvling av dimensioner över 50 mm postas maskinen med 2 stycken kuttrar per spindel. På så sätt får man den maximala hyvlingsuppleken 80 mm. Här hyvlas 2,5 tums väggplank. Byte av profilstål tar bara några minuter. Stålen hålls i exakt läge av styrstift och kan endast monteras på ett sätt. Med Logosols panelhyvel kan man exempelvis hyvla reglar, paneler, lister, råspont eller väggplank. Det finns ett stort urval av profilstål till universalkuttrarna för 30 mm spindel.